6111 eller 6144. Grafen visar kostnaden i kronor för att ringa x minuter med ett kontantkort. Hur mycket kostar det att ringa 180 minuter? Så kan vi kan kolla hur mycket kostar att ringa 30 minuter först. Där. Vi kan börja med det. Och då vad blir det? 20. Så har vi 20 kronor. Det är därmed 30 minuter eller 30 minuter eller en halvtimme. Så har vi 20 kronor per en halvtimme. Så har vi 40 kronor per timme egentligen. Och 180 minuter är samma sak som 3 timmar. Så har vi 40 multiplicerat med 3 timmar. Lika med 120 kronor. Mm. Kan också använda så här 20 kronor. 100 är 30 minuter. För att få 180 så multiplicerar vi med 6. Så får vi 180 minuter. Så vi måste multiplicera det här också med 6. Så får vi 120 kronor som vi har fått här. Så det är olika sätt. Eller man kan göra så här. 20 kronor motsvarar 30 minuter. Så har vi x motsvarar 180 minuter. Då har vi x dividerat med 20 är lika med 180 dividerat med 30. Alltså den dividerat med den och den här dividerat med den. Och de är lika. Så multiplicerar vi båda led med 20. Så den blir 1 när x är lika med. Den här är 6. 6 multiplicerar med 20. Så får vi 120 kronor. Så olika sätt att räkna.